Låt mig berätta en upplevelse som jag har haft. Under 2022 så har jag haft en jättetuff period. Jag har haft mycket ångest och varit väldigt stressad. Och det har berott väldigt mycket på mitt arbete. Inte bara det, utan även att jag inte har känt att jag har gjort det som jag är menad att göra. Jag har liksom inte gjort mitt kall. Min, min purpose har inte varit någonting som jag har hållit på med varje dag. Men under 2023 i början av 2023 när jag mådde som sämst, då stängde jag av mig i princip från sociala medier, jag kollade inte mycket på TV, jag började gå in mer i self-improvement. Och genom att ha haft det här breaket så har jag minskat min stressnivå, jag har minskat min ångestnivå. Jag har hittat mitt kall och jag har verkligen fått mig att bli väldigt självsäker. Och jag känner mig inte alls förvirrad med vad, vad som är meningen för mig med mitt liv. Vad jag ska göra för människor och, och vad min karriär kommer bli. Och I dagens video kommer jag visa dig hur du själv hittar ditt kall eller din purpose och även varför jag anser att det här är en orsak till varför du inte är motiverad att kliva upp ur sängen på morgonen eller att plugga när du vet att du behöver eller att jobba på ditt jobb. När du inte har hittat ditt kall eller din purpose då kommer du gå runt och tänka vad gör jag med mitt liv? Varför gör jag det här? Vad ska jag göra? Är det här verkligen rätt väg att gå i min karriär? Är det här verkligen något jag trivs med? Men det behöver inte bara vara det. Det kan vara annat. Det kan vara... Ja, ah, men om jag ligger och kollar Netflix fyra timmar om dagen. Är det det här jag ska göra med min tid? Eller jag spelar dataspel. Är det tänkt att jag ska bli proffs? som någon som spelar dataspel. Du, du måste liksom gå in i dig själv och, och, vet, och, och analysera lite. Vad är det jag ska göra, verkligen? Så jag anser att eftersom du inte vet vad du ska göra med ditt liv så kan du inte vara motiverad. Du behöver veta vad du ska göra för att ha den här motivationen och drivet att faktiskt ta de stegen du behöver för att nå dit du vill. I mitt fall så är min, mitt kall eller min purpose, det att hjälpa människor. Och det spelar ingen roll om det är ungdomar, om det är äldre eller någonting. Min översiktliga purpose och mitt kall det är att hjälpa människor för det är det jag är bra på och jag har väldigt lätt att kommunicera med människor. Genom att jag vet det här kallet så kan jag besluta lite vart jag vill gå i min karriär, vad jag vill hålla på med, med min hobby. Hitta min motivation till att plugga som fysioterapeut. Alltså hela mitt liv kretsar kring mitt kall. Så du behöver inte veta jag ska bli exakt veterinär och jag ska bli den här inriktningen. Eller jag ska bli youtuber exakt inom det här området. Det behövs inte, du behöver inte veta allt. Allt behöver inte vara kalkylerat. Det du behöver veta det är en översiktlig syn på vad du ska göra. Om du är jätteintresserad av att eh, sitta vid datorn och hålla på, du älskar teknik. Då har du din översiktliga purpose. Du ska hålla på med teknik, du ska hålla på med datorer. Det är ditt kall. Men sen om du är webbdesigner eller programmerare. Det, är, det kommer du känna lite senare om du testar att hitta det här. Det är inget fel med att du går en utbildning som du sen ångrar och känner att det var fel. Huvudsaken är att du provar för du vill absolut inte ha ett liv där du känner att du inte gör något som du brinner för och som du känner förgylla ditt liv och göra det meningsfullt. För då kommer du må piss. Jag tror verkligen att det här med att hitta sin purpose och sitt kall det har jättemycket med måendet att göra. Det är direkt kopplat till måendet både fysiskt och psykiskt och socialt. Så hur skapar du förutsättningar för att kunna ta reda på ditt kall eller din purpose? Det är att du måste sluta distrahera dig från allt. Du måste vara med dig själv, du måste vara med dina tankar, var i nuet, träna på mindfulness, sluta lyssna på musik hela tiden, sluta scrolla, mindlessly på TikTok och Instagram och fan om som och hålla på så här hela tiden. Oj, liksom, nu har det gått tre timmar, <går> vad kul, vad mycket jag har åstadkommit idag. Alltså, du måste sluta distrahera dig, för när du distraherar dig så låter du inte dina tankar vara. Du låter dem liksom inte få andrum. Du, du trycker ner dem. Och varför gör du det här? Förmodligen för att du har ångest och stress och det skapar jobbiga tankar som du vill rymma ifrån. Du försöker undvika dem genom att skapa distans från verkligheten genom att gå in i de här tv-spelen, gå in i de här filmerna eller serierna eller liksom hålla på och kolla YouTube eller vad du nu gör. Du vet själv vad du gör. Det finns någonting där som du gör för att undvika att vara i nuet med dig själv bara och känna efter hur miljön är. Och till en början när du slutar distrahera dig så kommer du få jättemycket stressande tankar och ångestladdade tankar och det, det kommer kännas som att det är en berg och dalbana i ditt huvud och du kommer må dåligt. Men det här är normalt och vill du veta vad det här beror på? Det är för att du har tryckt ner de här jäkla känslorna SÅ lång tid. Vi kan snacka år. Som du bara har gjort allt du kan för att undvika att känna det som de, din kropp behöver känna för att release din energi. Du behöver få ur stressen. Du behöver få ur den här ångesten. Och det enda sättet för kroppen att göra det är att känna det fullt ut. Det har ingenstans att ta vägen annars. Så tillåt dig själv att de första dagarna så kommer du må dåligt. Tillåt dig själv att känna det här. För sen kommer det här slutet där det är dränerat på de här känslorna som du har haft uppbyggt under så lång tid. Så ta bort Instagram. Ta bort så mycket skärmtid du kan. Och var med dig själv. Sätt dig i soffan och läs en bok. Sök reda på någonting som du fick en tanke om att det kan vara intressant att göra. Gå in i den tanken om det är någonting som du känner i kroppen att “Fan, det här var lite spännande”. Kör! Jag har internet! Det är bara söka upp för fan! Sök upp exakt vad du kände eller tänkte. Och så bara sök! Bara leta efter det, det, det som din hjärna ville visa dig att det här är något jag ska göra. För att hjälpa din hjärna och ditt sinne lite på vägen med att hitta ditt kall så finns det sju stycken frågor som är otroligt bra att använda sig av och besvara. Och det här är inga lätta frågor men jag vill verkligen att du tar den här tiden där du håller på och detoxar det här med sociala medier och allting. Och så vill jag att du i lugn och ro tar ett papper och penna och besvarar de här frågorna. Och Var inte orolig om ni inte kommer på svar direkt. Låt det marinera i några dagar och fortsätt klura ut. Vi ska gå igenom de här sju frågorna nu. Så, den första frågan är. Vad spelar mest roll för mig? Är det att dina vänner mår bra? Är det att lära dig om eh, TV-spel? Är det att träna? Är det att upptäcka världen och resa överallt? Va, vad är det som spelar roll för dig i livet? Är det din relation till dina föräldrar? Är det din relation med din släkting? Är det att ge saker till människor? Liksom spåna i det här och tänk va, vad är det som spelar stor roll för mig? Tycker jag att djurs hälsa är jätteviktigt och att jag brinner för att få djur att må bra? Då skriver du ner det. Vem förlitar sig på mig? Är det din kompis som förlitar sig på dig? Är det dina kollegor när de behöver någon hjälp med något tekniskt? Vem är det som förlitar sig på dig? Alltså, vem är det som ber om hjälp? Vem inspirerar mig? Blir du inspirerad av äldre som du ser på gatan? Blir du inspirerad av ambulanspersonal? Blir du inspirerad av poliser? Blir du inspirerad av Fysioterapeuter, vad är det du blir inspirerad av? Blir du intresserad av de som pratar om självutveckling? Eller vad är det som gör det? Besvara det. Vad är jag tacksam över? Är du tacksam för att du har en bra relation till folk? Är du tacksam för att du är produktiv? Är du tacksam för att du kan resa runt i lite olika länder? Är du tacksam för ditt jobb som du redan har? Vilka ämnen eller rörelser bryr jag mig om? Alltså till exempel... På engelska blir det här “what causes do I care about?” Och då är det liksom, bryr du dig om mental hälsa? Bryr du dig om fysisk hälsa hos äldre? Bryr du dig om att underlätta för företagare att marknadsföra sig själva? Vad är det för ämnen och teman som du liksom bryr dig om? Och kanske den viktigaste, vad får du ur sängen varje morgon? Är det att du är att gå till jobbet? För att du måste ha lön. Är det att, ja eh, ah, men jag ska gymma idag så det kommer vara skitkul. Är det att du ska träffa några vänner? Är det att du ska dra till plugget? Vad, vad är det som liksom gör att du kliver upp på morgonen och inte ligger kvar i sängen? För du kan ligga kvar i sängen, men du väljer själv att gå upp. Eller hur? vill du bli ihågkommen? När du dör, vilket du tyvärr kommer göra. Och jag vet, dödsångest är något som alla har problem med. Men i alla fall. Hur vill du bli ihågkommen? Vad, vad vill du känna att det här kommer folk prata om när de tänker på mig? I mitt fall, bara så att du får lite idéer om hur jag tänker här. Det är att jag vill bli ihågkommen som någon som hade en enorm drivkraft till att hjälpa människor. Och återigen, där har vi det här stora ämnet, hjälpa människor. Det är det stora ämnet. Jag, jag vill göra ett avtryck på världen där jag har fått människor att bli hälsosammare. Oavsett om det är psykiskt eller fysiskt. Då kommer jag kunna ligga där på min dödsbädd och bara... Jag har verkligen gjort allt. Jag har förändrat eh, svenskars eh, hälsa. Ungdomar, äldre, medelålders, eh, folk som går igenom kriser. Jag har fått dem att må bättre. Sen vet man inte, purpose kan alltid ändras. Ditt kall kan ändras. Du kanske får en uppenbarelse någon gång att... När du mår jättedåligt att... Åh oh, jävlar, det här kanske jag ska göra. Jag kanske ska vandra. Det kanske är min purpose. Ja men vänta, jag kanske kan börja filma när jag vandrar? Åh, oh, kan jag tjäna pengar på det här? Ja, jag kan ladda upp det här på Youtube. Åh oh, fan, jag gillar att redigera videos också. Fan, det... Ja. Ja men tänk om jag kan bli någon sån här jättestor på Youtube som filmar några jättehäftiga klipp där jag eh, vandrar runt i Sverige. Eller i världen, besöker hemliga platser. Alltså förstår du, du måste spåna. Spåna, spåna, spåna. Dröm stort. Så stort som möjligt. För i princip allt är möjligt att nå. Det är så. Men du måste ha disciplinen. Du måste ta dina steg. Du måste våga ta risker. Det är det det handlar om. Så nu när du har besvarat de här sju frågorna. Jag säger dem igen så du kommer ihåg. Vad spelar mest roll för mig? Vem förlitar sig på mig? Vem inspirerar mig? Vad är jag tacksam över? Vilka ämnen slash rörelser bryr jag mig om? Varför får jag gå upp ur sängen på morgonen? Och hur vill jag bli ihågkommen? Hitta den röda tråden. Märker du att fan jättemycket svar här är att jag hjälper människor och jag bryr mig om fysisk och psykisk hälsa och ja, det som får mig upp ur sängen varje morgon det är att jag kan göra skillnad för människor. Nu, nu pratar jag utifrån mina svar här ungefär. Så att, så att jag ser liksom en röd tråd. Jag ska hjälpa människor, jag bryr mig om mental hälsa och fysisk hälsa. Och utifrån det här så har jag då under 2023 valt fysioterapeut som ett yrke. Jag har valt att plugga helhjärtat till det på heltid. Jag vet att det är extremt svårt att plugga på universitet och speciellt medicinska ämnen. Det är tortyr rent ut sagt för att det är så extremt mycket info på så kort tid. Men jag har valt att sätta mig in i det här nu för att jag vet att jag ska få människor att må bättre. Det är mitt huvudpurpose Och jag kan inte vara PT för att det är alldeles för taskiga villkor. Om du är PT eller chef till PT's det är fruktansvärda villkor. Du, du vet själv att det är jobbiga villkor. Det är liksom ingen grundlön och så vidare. Men i alla fall. Då är det fysio som är så för mig. Jag har kollat på naprapat och jag har kollat på kiropraktor. Men där måste du betala själv för att kunna plugga. Och det... Är, alltså, det, nej. Jag betalar inte en halv miljon för att bli naprapat. Liksom. Det gör jag inte. Så vad händer? Vad blir effekten av att jag till exempel då har hittat det här med fysioterapeut och Youtube-kanal och podcast och lite TikToks och shorts? Resultatet blir att varenda dag har du ett driv. Du kommer lägga dig i tid för att du känner att det är viktigt att vara pigg till dagen efter för att du ska kunna plugga för att kunna bli fysio. Jag kommer känna att okej, okay, om jag är tillräckligt pigg, typ som igår om jag har sovit tillräckligt då kanske jag orkar spela in en video och plugga samma dag och dra och träna och laga mat om jag behöver. Alltså du får, Alltså Hela ditt liv kommer gå runt det här kallet. Och Det kommer göra att du kommer inte tänka längre att du mår dåligt för nu har du ett högre syfte. Du har det här syftet att hjälpa människor till exempel i mitt fall och då spelar det ingen roll hur jag mår för jag vet vad jag ska göra. Det spelar verkligen ingen roll. Har jag sovit dåligt? Ah, okej. Okay. Jag dricker en extra kaffe om jag verkligen behöver. Men jag vet att liksom, det är det här jag ska göra. Det är så skön känsla och en sån lättnad att känna det här att jag vet verkligen vad jag ska göra. Det, det, det går inte att beskriva. Du måste uppleva det själv för att kunna ha det här. Och då blir den här stressen och de här ångestladdade faktorerna och sakerna. De får ingen värde. För att du vet vad du ska göra. All din uppmärksamhet Kanske inte all uppmärksamhet, men det mesta av din uppmärksamhet går till ditt kall, till din purpose. Om jag ska bli fysio, då måste jag vara väldigt stark mentalt. För jag tänker kanske specialisera mig på psykisk ohälsa eller mental hälsa som inriktningen heter som man kan specialisera sig inom som fysio. Då vet jag att jag måste vara mental stark. Jag vet att jag måste läsa på om psykologi. Jag vet att som fysio och någon som ska vara en inspiratör för att vara hälsosam. Jag måste se bra ut. Jag kan inte komma där och väga 150 kilo och ha högt blodtryck och diabetes. Det går inte. Du måste vara vältränad. Så därför måste jag träna. Sen älskar jag att träna, men det är en helt annan femma. Men jag liksom, jag formar allt utifrån det här. Det är det här jag vill att du ska hitta. För det kommer inte vara så svårt att gå upp ur sängen. Det kommer inte vara svårt att veta vad du ska göra med ditt liv när du hittar det här. Du vet den här röda tråden som du ska göra. Så besvara de här sju frågorna. Sluta distrahera dig med sociala medier. Snälla. Sluta spela tv-spel i flera timmar i sträck. Sluta supa skallen av dig för att glömma din ångest och stress. Acceptera din stress. Acceptera din ångest. Låt den komma upp till ytan för att sedan försvinna helt. Fokusera på Alltså tänk så här, du har ett liv. Du har ETT liv. Tänker du seriöst sitta i ett jävla ekorrhjul med någonting som du inte vill göra? Hur kommer du må om tio år? Om du är kvar på samma jobb där du inte känner att du får ut något av det? Piss, eller hur? Du kommer må så jävla dåligt. Äh, men det är bekvämt. Ja, äh, det kommer vara så omständigt. Ja, det är det som krävs. Det är därför folk är så fast. Det är därför folk inte gör något med sitt liv. Det är därför de har varit på samma jobb i 40 år och mår dåligt. Och klaga på det. Åh, jag är kontorsarbetare och har ont i ryggen. Oh, no shit. Du sitter ner varje dag. Du tränar inte, du kör ingen rörlighet. Fine om du har en purpose eller ett kall att du ska jobba inom något som är stillasittande men du måste ju kringgå det och tänka på din hälsa kanske. Eh, men jag hoppas verkligen du har blivit inspirerad av den här videon. Jag hoppas du besvarar de här frågorna. Jag vill att du kommenterar nedan om du verkligen vill gå till det här nu för det här är verkligen livsförändrande. Jag hoppas den här videon kan spridas av Youtube så att den hamnar i algoritmen och för att hjälpa mig med det så får du jättegärna ge en like och prenumerera på min kanal för mer. Även kommentera nedan hur, vad du tyckte om den här videon och om, vad du vill ha fler videos på. Så jag önskar dig en bra dag och att du hittar ditt kall. Hej!